Tjena och välkommen tillbaka till Globalist TV. Det här är alltså en extra insatssändning för att jag måste prata om en viktig sak som har hänt. Det är tre individer i den så kallade alternativmedia världen som har blivit bortplockade från Facebook. Det är alltså Carl Norberg, det är Mattias Andersson och Marcus Ljunggren. Och de här tre är ju bekanta, i alla fall för mig. Och vad har de då gjort och varför plockas de bort? Jo, de är ju tre enskilda hot mot makten. För det är makten som styr. Det är fascinerande för det första att det är politiker. Morgan Johansson som går in och pratar med Google, YouTube, Facebook och hela Medivitten. Om att hur de ska förhålla sig till censur och vad och vilka de ska plocka bort. Och det bevisar ju också att yttrandefriheten finns inte, och vi som exponerar djupa staten som Morgan Johansson är en del av, och allt som vi belyser om Joe Biden eller vad det nu kan vara, allt om globalismen helt enkelt. Och jag ska prata och förtydliga för er som inte riktigt hänger med. För att, och det är väldigt viktigt, så jag tar det från början. Bara för att en etablerad tidning eller någon med hög position säger att en viss person är högerextrem eller ett parti är högerextremt, så betyder inte det att det är sant. För de här politikerna som säger saker, eller ja, makthavare överhuvudtaget, de är vanliga människor, men framförallt politiker. De är ju ditsatta, de är ju liksom folkvalda, de har inte utbildning för detta. De är bara där, så de är inte högre upp på hierarkin än vad du är egentligen. Bara för att de jobbar där de jobbar, på Rosenbad till exempel. Så om du hör Annie Lööf eller Stefan Löfven stå och prata med Jimmie Åkesson och börja prata om att de är ett brunt parti eller liknande, så betyder inte det att det är sant. För att de, för det första de två som jag nämnde, de är korrupta. Så att nu är det så här att ni som inte hänger med, ni tror så här att nu Stefan Löfven har sagt att Jimmie Åkesson och hans parti är högerextrem till exempel. Då är per automatik det är sant, för att det är Stefan Löfven som säger det. Och det har ju de också gått ut med, tvångsfinansierade skitkanalen Sveriges Television på barnkanal och säger barnprogram och hänvisar till att det inte är fake news om statsministern säger någonting. Det är så indoktrinerat och allt är tvärt emot hur verkligheten egentligen är. Så att det är väldigt viktigt för en vanlig människa att förstå att man kan inte lita på etablerad media. För ju mer makt det finns, desto större chans till korruption, eller risk skulle jag säga. Så att de här människorna som nu har blivit bortplockade är ju sådana goda människor som inte alls är högerextrema. Då hade inte jag suttit här och promotat dem. För det jag lyssnar på dem, de är jävligt intressanta. De är pålästa och de kan sin sak. Och det är jävligt intressant. För de vill, likt vi på Globalist TV, vi vill dränera träsket. Vi vill avslöja de här jävla korrupta idioterna som vill förstöra den här världen med sin makt. Så att ni måste börja förstå hur ni måste agera och börja inse hur det faktiskt är. Och orkar ni inte det? Är ni inte intresserade? Nej, då ska ni inte hålla på och gnälla på att vissa personer är högerextrema heller. Då kan ni bara hålla käften i så fall. Om det är så ointressant. Vi 30% som har börjat vakna i det här samhället, vi försöker hjälpa resterande av 70% för att få er att fatta att något är fel i det här samhället. Inifrån, alltså den djupa staten. Och nu pratar jag djupa staten i Sverige och även i övriga världen. För det allt hänger ihop. Kan du tänka, Greta Thunberg är en del av djupa staten. Nej, men det är ju lite flickor som kan någonting om klimatet. Och nu kan hon någonting om corona också. Alltså,
Det gäller att man använder hjärnan, man måste vara logisk. Jag fattar inte själv att en 17-åring kan inte allt om corona, den kan inte allt om klimatet. Så att ni som inte tänker, och ni som bara... Jag delar någonting om Joe Biden här för att se att det var en bild på när han var mycket yngre. Jag tyckte bara det var fascinerande att se. Och det var ju någon vänster upp på min Facebook som kommenterade att det var någon länk som han kunde hänvisa till något annat. Han promotar en pedofil. Likt jag sagt tidigare. Att promota att allt är bättre än Donald Trump i många ögon. Hur jävla blind är man då? Att man går över lik, över barns jävla kroppar. Och med pedofili och trafficking och allting. Bara för att Donald Trump inte ska bli omvald. Det är så jävla sjukt. Ni fattar ingenting. Ni går globalisternas ärende. Ni är marionetter. Ni fattar inte ens att ni är marionetter. Ni är bara brickor i spelet för att ni hjälper dem passivt, men det är så pass effektivt i den hjälpen ändå. Trots att ni inte gör det helt med egen vilja. Ni gör det för alla andra gör det. Jag har alltid i alla lägen gått mot strömmen, för jag har alltid tittat mainstream eller bara så här populär kultur eller vad fan som helst. Det har varit så jävla tråkigt för alla ser likadana ut. Alla tänker likadant. Därför jag sitter här idag och därför jag har en annan vinkel, en annan synvinkel. Ett annat sätt att se på saker och ting. Börja fatta att det här är inte som det ska. Men folk är så invaggade i den indoktrineringen så att de lever sina liv som att allting fungerar och är frid och fröjd. Och då när man tar bort permanent 3 personer från Facebook, så är det, ja men de gör säkert rätt, tänker ni då. Nej, de gör inte rätt. Det finns inte ens policy för vad de egentligen har gjort. De är bortblockade för de är ett hot mot globalisterna, mot 1% eliten. Det är det enda som är anledningen. Det finns inget hot eller hat egentligen. Det finns, jo, för dem. Men de är på den goda sidan. Det är det handlar om. Och det är dags för er att börja vakna så ni börjar fatta vad fan som pågår i den här världen. Med alla psyops, psykologiska operationer, black ops, alla de här fejkade viruspandemierna. Allt är så jävla uppstyrt, men så jävla fint förpackat så att ni köper det rakt av. Så jag vill bara säga det att om ni har en syn på att aha, men Carl Norberg, aha, det är en jävla svin för att han har säkert gjort något jättehemskt eftersom han inte får vara kvar på Facebook. Och Mattias Andersson är en riktig jävla gris. Och den där jävla Marcus Ljunggren är också ett jävla... Bara för att ni upplever att de har gjort någonting fel på Facebook så är de dåliga människor. Nej, det är Facebook och den korrumperade eliten som ser till att de här goda människorna blir bortplockade. Jag skulle inte sitta här och promota någonting om de var elaka människor. De gör det ni inte gör. Om ni inte kan ta era jävla arslen och göra någonting åt det för den här världen. Jag är en av dem som gör det här för vår världs skull. För att vi ska ha det så bra som möjligt. Mattias Andersson, Carl Norberg, Marcus Ljunggren lika så. Det är på tiden att ni börjar vakna lite mer. Och börja inse vad fan som håller på att hända. Börja se utanför boxen. Börja inse hur fan ni håller på. Att ni humsas och låter de här jävla globalistgrisarna hålla på. Och styra och ställa. Men så länge ni inte är intresserade av politik eller världsproblematik, ja, då finns det ju inte. Så det spelar ingen roll vad som händer. Men den dagen det händer någonting, då kanske ni bara, jävlar, vad var det du sa i den där videon? Ja, fan, det låg någonting i det. Ja, men då är det för sent. Så återigen, det här tjatar jag mig blodig om att
den dagen vi kanske har rätt i allt som håller på att hända. Då är det för sent, för då har ni vaknat när allting är över. Tänk på den. Så, nu fick jag ur mig lite. Så att det är dags att ni börjar förstå vad som håller på att hända och varför. Tack för mig. One, two, peace.